Skulpturen som den är nu är en person. En person vet vi alla att det kan både vara en man och en kvinna. Jag tänker att den här är precis innan man kommer upp till ett handslag. Konsten är väldigt mycket en bild, en idé. Och en bild eller en idé kan inte förändra så mycket, men människor kan förändra väldigt mycket. Och det kanske näringslivet är de som är bäst lämpade idag att göra. En skulptur tar ofta väldigt lång tid för mig. Och i det här fallet då så hade jag ju en som jag utgick ifrån såklart. Men det är ändå så att man inte riktigt vet hur det ska bli. Jag tycker den är jättecool faktiskt. Jag tycker att just det här med att om man tittar så här så blir den ju väldigt genomskinlig. Och tittar man så här så har den helt plötsligt då blir det mer pixelerat. Så att det finns ett väldigt liv, och det är det jag tänker också när man gör skulpturer, så måste de funka tredimensionellt. Det måste funka att gå runt dem och titta. Så att varje vinkel blir någonting som är intressant. Ofta är det en överraskning man får, och det är den överraskningen som jag tror är mycket av anledningen till varför man gör konst. Man vill helt enkelt bli överraskad utav den materialiserade tanken. Den lilla röda pricken. Någonting som också hände med den här plasten som jag gjort i är att när man ser den från lite olika vinklar så multipliceras den här lilla pixeln. Och då blir det som att den helt enkelt sår ut, eller den sprids ut i skulpturen. Den lilla pixeln representerar det lilla fröet som jag tror att vi alla kan så. Som jag upplever det som att stiftelsen vi så i näringslivet, alltså ett sorts medmänskliga näringsliv. Jag tror att ett pris för mänskliga näringsliv kan vara väldigt bra i Sverige framförallt. Den enda affirmationen för en företagsledare eller någon inom näringslivet är att man tjänar mycket pengar. Vi måste också hitta en annan sorts bekräftelse än bara pengar. Det är ingen som säger så här liksom att gud vilket bra jobb du har gjort. Det är väldigt sällan folk gör det. Kopplingen mellan denna skulpturen och stiftelsen ser jag nog väldigt mycket i. Dels i det att det är lagupplöst. Vi är egentligen kanske i början på någonting som vi har börjat inse är väldigt viktigt för oss. Att vi helt enkelt kanske inte koncentrerar så mycket på vinst eller någonting, utan också koncentrerar sig på hur man får den vinsten. Och där tänker jag att vi liksom i början, det finns någon sorts lågupplösning där. Men sen också att den här lilla pricken, den lilla pixeln som finns inne i bröstet, är väldigt sådär för mig det som representerar kanske den första tanken, den första sådär känslan att jag måste göra någonting. Jag måste hjälpa till, jag kan inte bara ta utan jag måste också ge.